hörni, nu är det dags för mukbang igen. Och jag är så taggad för att, alltså, mat är livet. Och att ni liksom tycker om att kolla på mig när jag äter mat, det gör mitt jobb så mycket enklare. Jag älskar ju mukbangs. Jag tycker att det är så härligt att kolla på, att filma. Alltså det är liksom, man kan bara sitta och prata och såhär äta och, ja, det är så nice. Jag älskar det här. Så att idag är jag tillbaka. Och det är en McDonald's mukbang igen. Det här, det är nytt. Det är typ såhär salt and pepper strips. Det är som pommes. McDonald's är min favorit snabbmatskedja. Och jag älskar ju liksom att dippa. Det är det bästa jag vet. Så vi har bara massa man kan dippa. Det är så nice. Det var samma sak i min senaste mukbang. Det gjorde jag också så. Thumbnail done. Och nu är det dags att bara hugga in. Hur mår jag? Jag mår jättebra. Alltså på den senaste tiden har jag mått så himla bra. Nothing can bring me down, ni vet. Nej, men allt är så himla bra i livet just nu. Och det är så skönt att känna så efter att ha haft så många dåliga år, så att säga. Jag älskar liksom att filma mina YouTube-videos. Att få göra det liksom på vardagarna, det är fantastiskt roligt. Allt bara är så roligt, jag har stora grejer på gång och jag tycker, ah nej, det är så roligt. Och liksom alla människorna jag har i mitt liv just nu, min pojkvän Amy som är tillbaka i mitt liv igen. Alltså hon är så härlig och så rolig att vara med. Jag ska över till henne sen faktiskt för att färga hennes hår rosa. Alltså det ska bli så kul. Jag ska inte göra det dock, men hon ska. Och jag vill vara med. Och snart så åker jag till London för BTS-konserten. Hur kul! Wow. Jo, ska vi testa de här nu eller? Åh. De här var nice. Liksom att det är lite krydda med så här pepparen. Jättegott. Och det är liksom rediga bitar. Mm. Och inte för tjocka. Det gillar inte jag. På tal om det här med att jag har börjat umgås med Amy och sådär. Och har börjat umgås mer med folk. Också liksom via Carl, alltså min pojkvän. Så umgås jag lite med hans kompisar. Och jag tycker de är jättesköna liksom så. Då är det någon som har undrat så här: känner du att livet är roligare slash mer intressant nu med tanke på att umgås med mer folk? Jag vet faktiskt inte vad jag ska svara. För att när jag var själv, det var inte så att jag var ledsen att jag har inga kompisar, jag är här ensam hemma och filmar mina videos och inte umgås med folk. Alltså sådär, jag hade the time of my life och det var precis det jag behövde. Jag behövde vara själv. Jag behövde få tid att reflektera, tänka över allting som har hänt under åren. Jag kunde inte ha andra i mitt liv just då. Och jag liksom hade det bra liksom, det var inte något negativt med det. Jag tycker om att vara själv. Som jag har sagt liksom under den perioden så sa jag att det är självklart så att jag vill umgås med folk någon gång igen, men inte just nu. Och nu har jag kommit till det stadiet att jag börjat umgås med folk igen och sådär, och det är kul det är med. Och just såhär, så att det, för jag har fått en del frågor om såhär om jag har några planer att skönhetsoperera mig eller liknande, eller om jag redan har gjort någonting. Och nej, jag har inte gjort någonting på min kropp. Och jag kommer inte göra någonting. Det är lite så. Jag tänker att jag föddes med den här kroppen och jag föddes så som jag ser ut nu och jag kommer dö så också. Jag har ju haft jättemycket komplex just med ätstörningar. Vi behöver inte prata om det, för jag pratar om det hela tiden i mina mukbangs. Jag har liksom kommit fram till att jag för mig själv ser inte en skönhetsoperation eller något sånt där som en lösning för komplex som jag hade eller sådär. Utan för mig så såg jag lösningen att jag skulle lära mig att tycka om de delarna av mig. Och att det är lösningen. Så är det ju nu. Jag har inga komplex längre och mår jättebra. Så att med typ komplex och sånt, jag tror att det försvinner med tiden. När man går upp till typ såhär 13, 14, 15, då hade jag jättemycket komplex och sådär. Och jag tror att det har lite med åldern att göra. Man försöker hitta sig själv. Man är liksom inne i puberteten. Och det, då blir det lätt så. Ja. Men jag tror att det försvinner med tiden. Och det har det gjort med mig. Och jag tror verkligen att jag kommer kunna bli någorlunda frisk från allt.
Vill du tatuera dig eller pierca dig i framtiden? Jag tycker att det är snyggt med tatueringar. Och det har jag alltid sagt. Men jag känner inte att det passar på mig. Det är lite så. Så att jag hade inte kunnat ha massa tatueringar. Visst, alltså om jag hade gjort någon tatuering då hade det varit något litet. Typ något på handleden eller alltså bara... Eller bara något litet motiv. Men jag tror inte att jag passar i tatueringar. Och sen så jag tycker att det är väldigt snyggt med att ha en bara en clean kropp. Jag tycker att det är väldigt fint. Så att det är ingenting jag intresserar mig av just nu i alla fall. Och piercingar. Wow. Jag är inte heller så intresserad av piercingar. När jag var 13 ville jag ha en navelpiercing mest av allt. För att mina kompisar skaffade det. Men sen när jag slutade umgås med dem så ville inte jag ha den navelpiercingen längre. Så det var ju verkligen bara grupptryck liksom. Att man vill ha det. Men däremot så har jag ju tagit ett till hål i örat. Och det är någonting jag skulle tänka mig. Och det har jag alltid tänkt mig att skaffa fler hål i öronen. Men inte på ansiktet eller någon annan del av kroppen. Utan i så fall bara öronen liksom. Så att jag vill ju ha 3 hål på varje sida. Hittills har jag 2 och 1. Men it's a work in progress. Det tar ju tid att läka och sådär. Men det här har läkt jättebra. Vad tycker du om bristningar och celluliter? Har sån ångest över dem? Jag har faktiskt aldrig haft någon ångest eller ens tanke på celluliter och bristningar. Det har aldrig varit någonting jag reflekterat över. Och aldrig känt någon ångest över att de ska dyka upp. Jag har ju haft massa ångest för allt annat på kroppen typ. Men inte det faktiskt. För att jag har alltid sett det som en himla naturlig grej. Och kommer det så kommer det. Så att jag har ändå varit skonad från det liksom. Och jag tycker verkligen inte att man ska ha ångest över det. För att alltså, så här, jag har bristningar. Jag har bristningar på insidan av låren och på rumpan. And that's totally fine. Alltså jag tycker att det är fint. Alltså kära någon, det är... Jag tycker det är typ kvinnligt liksom. Så att jag tycker att du ska vara lugn. Alltså verkligen. Och det har ju det här med den imagen som är hela tiden. Att allt ska vara så perfekt. Att man ska vara perfekt. Att ens liv ska vara perfekt. Men allt är inte perfekt. Och jag förstår liksom inte varför är det så att om man inte har bristningar då är man perfekt. Varför ska det vara en perfektion? Alltså jag förstår inte. Alltså jag tycker man ska vara glad över att man har en kropp. Och liksom fungerar en kropp liksom. Och att man inte ska gräva ner sig i sådana små grejer, ni vet. Och så någon undrar också så här just nu för att det är vår. Eller det är väl typ sommar nu. Det är ju juni snart. Det känns inte som det. Och då är det så här, brukar du ha ångest inför sommaren och allt detta hett som bikinikropp och så vidare? Känner du av det? Och det är någonting jag alltid har känt av tidigare år. Men detta året har jag ingen ångest över det. Jag känner liksom att jag har kommit så långt i den här återhämtningen. Och att jag liksom för första gången inte har någon ångest över att sätta på mig en bikini i sommar. Jag trodde aldrig att den dagen skulle komma. Jag tror det har med tiden att göra. Så det är fantastiskt att känna så. För att, vadå liksom så här bikinikropp? Har man en kropp på en bikini så är det ju en bikinikropp. Det är liksom inte så att jag ska ändra på min diet eller min livsstil för att det närmar sig sommar. Jag lever på, jag äter på och kommer rocka bikini i sommar. Du har tidigare sagt att du vill ha barn tidigt. Är det inom något år med Carl? Och sen så har jag fått frågor rakt på. Är du gravid? Jag har ju pratat om det innan att jag tidigare när jag var yngre så såg jag det som en självklarhet att ha barn tidigt. För att min syster skaffade barn tidigt. Och att många kristna skaffar barn tidigt. Så att då följde jag ju med på det lite i det tänket. Men som jag har sagt tidigare, jag har ändrat mig extremt mycket i den frågan och vill inte ha barn på ett antal år. Alltså utifrån att ha sett typ hur Hanna, min syster, har det med barn och sådär, så har jag fått väldigt avsmak. Och jag vill inte ha barn nu liksom. Det är klart att man någon gång vill ha barn, men alltså inte på många år. Och dessutom, som jag sagt tidigare, min största rädsla i livet är ju för 17 förlossningar.
Och det har jag haft sedan jag var typ 10 år. Den ångesten och paniken. Liksom jag kan få en djup ångest av att tänka på förlossning för mycket. Jag tycker det är så obehagligt. Så att jag måste ju komma över den rädslan, ni vet. Barn väntas det med. Och nej, jag är inte gravid. Vad tyckte du om Eurovision-finalen och resultatet? Det är lite så att man hoppas ju verkligen på att, att ens eget land ska vinna, ni vet. Men man har ju ändå lite så här typ en hatkärlek till andra låtar. Förstår ni vad jag menar? Så här, Holland, jag tycker att det är en jättebra låt. Men det är lite så här, det är hatkärlek. Man gillar låten och tycker att den är bra. Men man vill typ inte erkänna det. För man vill inte ens att den ska vinna. Typ så. Men jag tyckte att det var väl en bra vinnare. Men det var världens antiklimax det där med när det var att Holland och Sverige skulle få poäng. Så här, jag trodde ju seriöst att vi skulle vinna där. Men nej, så blev det inte. Men de jag gillade, jag gillade England och lyssnat på den jättemycket efteråt. Jag tyckte Sverige var bra, Holland var bra, Italien, så bra. Så att visst, det var väl en bra vinnare, men vi var ju så nära. Finns det fler produkter av influencers som du funderar på att testa? Jag har ju hiccup som jag måste testa, borstarna. Men de tar slut hela tiden. Så jag hinner inte köpa dem. Så Vilma och Emil, hit me up. Har du blivit straffad någon gång? Nej. Jag är en snäll tjej. Så nej, det har jag inte blivit. Men i förresten. Det måste jag ju berätta. Igår så fick jag svar från rekryteringsmyndigheten om jag skulle gå och mönstra för GMU. Och alltså när jag fick det smset, jag började typ grina av ångest. Jag fick sån himla ångest alltså. För jag vill verkligen inte. Och det hade varit så opassande i tiden om jag skulle behöva åka och mönstra. För att jag har så mycket igång just nu att jag inte hade fått ihop det. Och jag vill verkligen inte göra det. Och liksom bara mönstringen, alltså paniken. Jag hade liksom inte klarat av det. Så att jag loggade in och kollade upp vad svaret, eller vad beskedet var då. Och jag slapp ju. Thank you! Mina svar på alla de här grejerna. Alltså jag måste ha låtit som världens typ nervrak. Men det är jag typ så. Och hjälp. De vill inte ha mig. Men alltså jag hade typ önskat att jag hade varit manad för det. Alltså såhär, hade inte jag haft något annat för mig i livet, då hade jag typ kunnat göra det, faktiskt. Fast jag hade inte kommit långt, men det är en annan sak. Får jag fråga såhär, vad min relation är till alkohol. Och jag har ju verkligen inte alls någon relation till alkohol typ. I min familj så är det typ ingen alkohol alls. Alltså jag vet inte det. Alltså det enda är ju typ såhär mina föräldrar som någon gång, alltså typ så här, kanske 3 gånger om året, eller bara några gånger om året, tar något litet glas av någonting, and that's it. Det dricks inte alkohol i min familj. Och ingen av mina syskon gör det heller. Det enda jag har för relation, det är väl att jag har doppat tungan lite i glaset om mamma eller pappa har haft någonting. Men det är väl typ det. Sen, någon sån här cider har jag ju smakat. Ja, typ på nyår. Men det är sån här som det är typ ingen alkohol i den, så man kan typ inte ens räkna det som alltså alkohol. Jag har inte varit full, jag har inte druckit så här ett helt glas av någonting. Jag har bara typ doppat tungan. And that's it. Och jag är liksom inte så intresserad av det heller, för den delen. Jag har aldrig varit intresserad av det. Aldrig varit på en fest. Nej, aldrig druckit så. Alltså de här är typ som en spade att ta upp dippen. Det är så effektivt. Har du tänkt att flytta till en lägenhet eller bo i friggeboden? Jag ska ju inte bo i friggeboden i hela mitt liv. Nej, utan jag kommer ju
flytta hemifrån inom, ja, jag vet inte, önsketänk ett år, ett och ett halvt kanske, i mina planer. Och då vill jag flytta till en lägenhet. Vart, hur det ska gå till vet jag inte. Flytta kommer jag göra. Jag kommer inte bo kvar här hemma, alltså i min friggebod, nej. Utan det kommer bli typ ett gästrum när jag flyttar. Men först så håller jag på med körkortet och jag vill ta körkortet. Och sen kommer jag börja seriöst kolla in i att flytta. Utan nu är det bara så här lite önsketänk, lite så här bla bla bla. Men efter att jag tagit körkortet, då kommer jag ju seriöst börja ta tag i det. Det var det ordet jag letar efter, ta tag i. Och jag får så mycket frågor om det här med körkortet. Att så här, har du bokat uppkörning? Hur går det? Jag vill inte så här rusha det, utan jag tar det i min takt. Jag håller på med teorin, jag kör. Jag har liksom så här skjutit upp jättemycket att göra riskettan. För att det var så hemskt, tyckte jag, att vara på handledarkursen. Att jag hade så mycket ångest. Och jag hade haft så mycket ångest inför det. Jag tyckte att det var en jobbig erfarenhet, eller så här, experience. Att jag har skjutit upp jättemycket att göra riskettan som är rätt snarlik. Men att man snackar om något helt annat. Så att jag har skjutit upp det jättemycket. För att jag har så mycket ångest inför det. Men nu äntligen så har jag bokat in det. Så jag ska göra det snart. Nej, jag har inte bokat uppkörning. Jag är inte där än. Jag tar det i min takt. Jag känner inte att man behöver ruscha det och liksom ta kortet på en månad. Eller liksom så här, ta det, alltså så här, nej, det behövs inte. Någon undrar om jag kan göra vidare jag tycker till om olika trender. Både kill- och tjejtrender. Alltså, hur kul hade det varit om jag och Amy gjorde en sån video när vi snackar trender? Det kan bli så kul. Jag känner att jag ska avsluta den här videon. Jag är mätt och jag vill inte att den ska bli för lång. Jag hoppas att ni tyckte det var en mysig video. Jag älskar att göra mukbangs, sitta, äta, prata. Det är liksom den bästa kombinationen. Så ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!